Valdemar Möller heter jag. Och på popskolan så kommer jag undervisa gitarr, piano, trummor, sång och DJ. Vill minnas att mamma och pappa gav mig mina två syskon varsin trumpet när jag var 3 år gamla. Men de skrotades snabbt. Men jag började spela cello när jag var 7 år gammal. Och gjorde det i 9 år. Tills jag insåg att jag ville spela trummor och gitarr. Och sen fick jag dreadlocks och så spelade jag trummor och gitarr och sket i cello. Och här är jag nu. Det roligaste med undervisa är nog när man ser att en elev förstår något. Det behöver inte vara något monumentalt, men för dem är det ju mer monumentalt. När de lär sig att hitta en synkop i baskaggen eller något. Och de för första gången kan hålla det kompet. Och man ser det bara lyser upp i ansiktet. Och att man själv då känner att det frö man har sått har nu liksom blommat ut på något sätt. Det är jäkligt häftigt, för man minns själv hur det var att sitta där och inte fatta. Och plötsligt så bara upplöses den knuten och då fattade man. Det är det bästa. När jag inte är på popskolan så jobbar jag som sångare för Wallmans. Oftast på turné. Ibland är jag fritidsfröken i Göteborg. Eller vaktmästare har jag varit ibland också. Skruvat upp skeva skåp lite överallt på en skola i Göteborg. Ja, det är väl ungefär det.